vår civilisation. Här somliga ska malas medans andra lever på. Du ska lära dig att ljuga innan du kan gå. Redan på fritids får vi lära oss att då är raka led. Skilj dig inte ifrån mängden för att bli lärans ned. Sen kämpar man som fan för att bryta sig fri. Jag går hem till